Hej allesammans och välkommen till en ny video på min kanal. Idag så ska jag avföra mitt hår. Så här ser det ut just nu. Det börjar tvättas ut väldigt mycket. Alltså i luggen här är det nästan typ lite orange på vissa ställen. Så idag ska jag avföra håret med hjälp ut av Colorless Hair Color Remover. Och den heter Max Effect. Jag har använt en sån här ifrån Colorless, men den är rosa och den heter Max Condition. Det står så här: den här ska avlägsna svart, brun och röd färg samt uppbyggnad. Så den här ska förhoppningsvis ta bort en del av färgen. Och vad jag ska ha för hårfärg, jag har ingen aning om vad jag ska ha efter detta. Jag är inne på blont, men jag vill samtidigt inte bleka jättemycket, så vi får se. Men jag tänker att vi får se vad den här ger för resultat och jobba ut efter det. Det man ska göra innan man gör det här. Oj! Man ska tvätta håret och sen göra det torrt. Och grejen var, jag tvättade håret igår och jag har inte haft in några produkter, så jag tänker att jag skiter i och tvättar det nu och torkar det, för det är ju liksom rent. Det är så rent det kan vara. Så jag kommer lägga i den här, och det man ska göra först är att blanda i BIA. Så, och det ska jag applicera, sen har det i 45 minuter. Så jag tänker att vi börjar med att göra det, så vi ser hur det går. Jag är fett taggad och det ska bli väldigt kul. Jag hoppas att det blir ett bra resultat. Jag har typ inga expectations över det här, utan vi får se hur det går. Och det är Anne och hennes kille som håller på att prata i bakgrunden, om ni undrar vad det är för dryga människor som håller på. Jag öppnar A. Nej, B. Man ska göra sådär. Åh, oh, du kände dig stark, va? Jag är törstig, jag vill ha sak. Jag med. Det hade varit gott. Spänningen är olycklig. Oh, det luktar inte gott här. Nu har jag hällt i AIB och nu ska den här skakas i en minut. Nu måste jag göra det.
i hela blandningen. Jag kör i allt. Va? Så Jag pratar. Nu ska jag ta plastfolie och låta det sitta i 45 minuter. Jag har hört att det är väldigt viktigt att man håller det varmt. Så att man inte, ja, men du måste stänga fönstren. För jag måste hålla det varmt. Och du måste du måste stänga köket också. Så stäng alla fönster. Sär till dem nu, jag beordrade dem. För det måste vara varmt. Man får inte dra när man ska avfärga. Så, nu har jag delat blandningen, så nu ska jag sätta plastfolie på huvudet och sen låta det sitta i 45 minuter, så får vi se hur det blir. Nu har det mörknat en del, men jag har låtit det suttit i 45 minuter nu. Nu ska jag tvätta ur det och man ser absolut skillnad. Så nu hoppar jag in i duschen och så ses vi sen. Jag ska ju göra lite steg i duschen också. Åh, vad det stinker, lukta. Oskar, lukta. Oj, vilken skillnad. Hoppas det är skillnad när jag tvättat ut också. Nu ska vi se här. Jag ska hoppa in i duschen, skölja håret med varmt vatten i 5 minuter. Sen ska jag applicera hälften utav innehållet i den här flaskan. Och massera ett lödder i 1 minut. Och sen ska jag skölja i 5 minuter till. Sen ska jag applicera resten utav det här i huvudet. Och massera upp ett lödder i 1 minut. Och sen ska jag skölja 5 minuter till. Så det blir väldigt mycket sköljande. Men nu hoppar vi in i duschen och ser vad som händer. Jag är fett taggad. Är ni redo att se resultatet? 1, 2, 3. Alltså, hur bra resultat? Jag är sjukt chockad. Alltså, ni ser ju färgen. Det är blont. Det är typ strawberry blond. Här har vi en liten, så jäkla irriterande, en liten sträng av färg. Men det kommer säkert fejdas ut. Om ni undrar vad jag är på jobbet, men jag har inte börjat, så ni inte tror att jag spelar in det här på arbetstid. Jag brukar alltid gå hit tidigare och dricka lite kaffe och ja, idag spela in lite ett outro på min video. Men alltså, ser ni färgen? Jag är så jäkla positivt överraskad och jag älskar färger. Jag har på senare år börjat gilla mer varma färger i håret. Det här är ju typ en beige blond skulle jag säga och jag älskar ju beige. Jag tänker det här håret kanske gör det lite kallare eller ha i någonting för att få det mer shine. För nu har jag ju bara gjort avfärgningen och inte haft i någon balsam eller någonting, utan jag har bara haft i lite hårolja typ. Så då tänker jag den här hårfärgen, fixa håret lite och sen ha beige outfit på mig. Alltså, men alltså vilken hiss. Alltså det är så jäkla bra. Visst, håret var ganska torrt efter, men nu känns det faktiskt okej. Även fast jag inte använt någon balsam eller inpackning eller någonting, så känns ändå håret okej. Så det har inte slitit så mycket faktiskt. Och färgen var ju så stor skillnad alltså. Wow. Jag är så positivt överraskad och jag tyckte att det funkade hur bra som helst. Jag kommer länka avfärgningen i beskrivningen så att ni kan klicka på den om det är så att ni vill testa det här själva. Och för er som undrar, så hade jag tonat hår, så jag hade inte permanent hår för, utan jag hade tonat hår och det funkade så här bra. Så vad tycker ni? Hiss eller diss? Vad ska jag göra härnäst? Har ni någonting som ni tycker jag ska göra eller tycker ni jag ska ha det så här? Jag vet att jag gör lite som jag vill, men det skulle vara kul att höra era inputs. Jag älskar det röda håret och kommer gå tillbaka till det senare. Men nu är jag redo för förändring. Ja. Men det här var faktiskt allt för dagens video. Om ni tyckte om den, ge den jättegärna en tumme upp. Och glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Ni får det jättebra så länge, så ses vi i nästa video. Hej då!